Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2 Race med Elias. Men vi har också, som förra avsnittet, vi har också John med oss med hejaklack till Elias. Hallå. Och vi har också Akali med oss som är hejaklack till mig. Hej! Hej! Och det är lite nya regler. Ni kan se att det finns 4 stycken scores på skärmen just nu. Och J och A, det är John och Akali. Så då har vi Elias, Marcus, John och Akali som score. Och då kanske ni tänker, hur kan en hejaklack vinna? Jo, de kan vinna genom att predika vem som av oss som kommer ta och vinna matchen. Så om Akali röstar på att jag kommer vinna matchen, då får hon ett poäng ifall jag får ett poäng helt enkelt. Och så kommer de som är hejaklackar ha ett litet minispel vid sidan om. Bara för att jag tyckte att de älskade för varandra för mycket i förra matchen. De var så jävla, hade för mycket komplimanger om varandra i förra matchen. Så jag tänkte att nu måste de hata varandra lite mer. Så de är också med i en match om att försöka vinna i deras lilla bubbla. Ja, jag ska klå dig, John. Så vi kan bokstavligen dra ut vem som har bäst hejaklack och vem som har bäst spelare. Och vi måste säga detta innan klockan slår go. Ja, exakt. Så under vi får se 3-2-1. Banan innan. Och sen så får vi predikta. Exakt, så ni får bara säga ett namn. Okej, vänta, nu måste vi tänka här. Clear pipe. Pusselbana, okay. Alla 530 coins. Jag tror... Jag vet vem John borde rösta på i det här. Jag tror att Marcus kommer vinna det här. Ja, jag tror också att Marcus kommer vinna. Det har du mycket hopp. Jag säger samma sak, för det är röda coins och det är hitta alla sådana pengar och grejer. Det är sånt jag är dålig på. Nej, det ska vi inte säga. Alltså, du är bra på många saker. Ja, jag tror inte det här. Det kanske inte toppar hela. Det var ju snällt att höra. Okej, jag har en coin. Okej, bra. Det var en coin där nere, bara att du behövde tvungen att springa fel håll, Marcus. Ja, exakt. Ni får liksom... In i den pipen du kommer ifrån, fel pipe. Nej, hit måste man för att ta en 30 coin. Just det. Du måste ner Vilken? Till vänster. Men då kommer jag tillbaka till det. Ja, och om du springer ut här så kan du springa till en coin. Där, okej. Ja, ni får ju kolla och liksom observera vart allting är, om vi missar. Jag observerar allting. Här finns också. Ja, här finns också. Så höger och sen ner för Marcus. Vart går den här? Går den här till lava eller? Ja, den där är sig. Gud, jag har inte koll på labyrinten. Jag har lite koll bara, så jag tror att Marcus kommer vinna. Alltså, jag blir nästa. Vad vill du? Jag har ingen koll alls på så ner. Kör random. Det var en Ding dong. Jag fick en till nyckel. Jag kan nog springa under den eller jag tror jag kan det också om jag vågar inte. Jo, men det kan jag stå våga garantera. Nu är det nog sista röda tror jag. Jag tror vi har 4. Det var där uppe också. Ja, och där var den sista röda. Nej, det var inte den sista röda. Ja, då har vi 4 nu. Så då är det... Nu är det kamp mellan liv och död här, men Marcus. Det verkar ju vara långt bak som man ska för att gå upp dit. Så. Jag har aldrig varit så här kollat så här noga på pipes, hur de går. Vad vill du gå med det? Ner till i mitten, tror jag. Nej, det var inte Det var den sista där. Jaha. Va? Vänta, jag har ju plockat upp 3 stycken. Ja, ah, okej. Okay. Har du bara tagit en röd coin? Ja, jag har bara tagit den. Jaha, jag trodde du tog din andra förr. Upp i mitten. Jag tycker upp i mitten. Ja, jag ser vart slutet är. Också. Ner i sista. Yes, okej. Okay. Det här kändes... Det var inte en run. Det var inte en run. Och han vet vad målet är. Ja, men fråga inte mig vad pipes är. Nej, jag har inte hittat... Jag kunde hoppat in han. Dörren är tillbaka dit du kommer ifrån, Marcus. Jag vet vart dörren är, men jag vet inte vart coinet är. För efter honom annars. Ner. Snälla, coinet måste vara här borta, snälla. Ja, det är till coin. Han gick upp där uppe. Ja, här är dörren. Och han är där uppe. Så egentligen, om du hade varit smart hade du väntat, eller kommit ihåg den här vägen sen? Ja, det är så. Ja.
Okej, så det var ner på den. Upp, den här vill inte testa. Upp till höger på den. Ja, det är hit, okej. Då tror jag den är längre bak. Det måste vara någonstans i början, ja. Ja, exakt. Jag ser den inte ens. Kan det vara den här? Jo, jo, om du går upp. Nej, här har den varit. Åh, oh, shit, han har hittat till, upp till höger där. Vart? Upp till höger. Där är en coin. Ja. Och så har den upp där, tror jag. Ja, och så ner. Mm. Han har hittat den. Hur kommer jag till dörren? Nu vet jag hur man tar sig till dörren. Okej, vart? Tillbaka till vänster. Ner. Okej, jag har hittat dörren. Finns det lugnt? Nu ska du gå ner. Sen upp till vänster, eller... Höger menar du? Ja. Jo, och upp. Det här är verkligen vem som är bäst på att sno nycklar och sånt där. Och det brukar vara Marcus. Ja, det slår ju om man kommer ut i den dörren. Alltså. Upp. Jag vet vart den här dörren går till. Jag såg vart den andra är. Okej, det här var fel väg, vänster. Jag kan leda er om ni... Ner till vänster. Det var höger, Barry. Ja, jag vet att det var höger. För jag vet inte. Ja, mitten. Ja, mitten. Var inte här rätt? Nej, det där var fel. Det var där du var förr. Jag tror man kan gå där i vägen, för jag tror jag gick där precis. Mitten. Höger. Ja, ni ska långt åt höger, kan jag bara säga. Ja, det här var ju den som var långt åt höger. Sen tar ni den högra skärpen. Ja, men jag den här? Ja. Uppåt. Höger uppåt. Höger uppåt. Jag har memoriserat bara in från det här där. Punkten. Är det eller? Och sen är det upp i den till höger. Mm. Och sen ner. Precis, och ner, ja. Och sen höger. Ja, ner, ja, exakt. Höger fanns inte. Nej, men alltså, den går ju höger upp, liksom. Nej! Ja, jag visste det, jag sa ju det. Oh! Oj. Oh! Ja, jag fick flaggan i alla fall. Två poäng till oss, John. Ja, poäng till oss. Jag tyckte de var väldigt dålig coach det där den här gången, alltså. Ja, jag tyckte också att du var väldigt dålig coach den gången. Du fick ju inte ens Elias att vinna ju. Ja, nu är det bara Elias som ligger på 0,5 poäng. Min plan var ju att så här, slå dig åt sidan och sen sno den, liksom. Ja, exakt. Och jag visste den planen, så jag var beredd på att det skulle ske. Så jag pausade lite precis innan du slog ner. Nu måste vi analysera banan, va? Snabbt som attan. Jag hade ett helt rör på mig att tänka på hur du skulle bete dig. Okej, nu ska vi se vad coacherna säger. Det var ju lite delay också, så jag måste ju analysera. Coacherna säger att jag tror att Marcus kommer vinna det. Jag tycker Elias ska vinna det här. Elias, jag tror på dig. Nu ska vi köra. Ja, det är bra att du inte gick och då. Det här power up. Du klarar det här. Oh, nej, va? Ja, man ska inte upp här. Snyggt. Man ska inte ner här. Bra jobbat. Fan du, han klarade hoppet. Oh, one up. Du har en månad nu. Ja, men det var bara one up. Det var ja, man ska inte hit. Ja, man ska hit. Oh. Oh! Yes, han suger. Vad härligt. Åh, oh, Marcus. Flaggpålen är säkert här. Oh, nu tar du det där. Nu tar du det här. Oh, okej, en liten flaggpåle. Du kan bara boosta igenom. Ja, men då måste jag göra det på alla så fall. Jag vill ha den på konsolens med. Fair. Det är nice att Marcus stod precis innan en checkpoint. Mm-hmm. Oh, okej, okay, här boost. Jag känner att det var ändå bra jobbat, Marcus. Ja, tack så mycket, Marcus. Ja, du fick ju ändå one-up liksom. Det var ju hälften av vinsten. Ja, jo, det fanns han. Jag fick one. Jag har varit rädd. Ah, fan, jag hatar man kan landa i den här. Ja, det där är ju lite skadat. Bra jobbat, Marcus. Jag tror du ska in dit. Nej, det ska du inte alls. Jag bara lurar dig. Va, ska jag gå in i den här, eller? Ja, du, det jag har inte. Det ska man. Ja, då var det tur att tänka mig att det kommer. Nej. Upp. Vem är det som har två poäng nu då? Nej. Fy fan, ja, John är predikare för... Nej, det är inte möjligt. John, du är fan sämsta coachen.
Alltså Matilda, du är ju sämst. Om vi ska... Marcus fick sin wish så här, kom, uppfyllelse. Ja, det var bara skitbra. Du hatar dem. Alltså, vi måste ju komma någonstans emellan liksom, så att nästa match så får vi försöka få dem att liksom vara okej okay med varandra. Aldrig i livet. Nej. Jag förstår inte Matilda alltså. Okej, nu vad säger coacherna? Vänta, vad var det för typ av... Ja, det är bara först i målet. Coacherna säger Elias. Nej, Matilda stamsite alltså. Hinner man? Nej! Nej! Åh, så höjer de sig, nej. Ah, okej, inte så mycket. Elias, jag tror på dig. Jag är inte din coach i vanliga fall, men jag tror på dig. Marcus, jag är inte din coach i vanliga fall, men jag tror på dig. Jag är den bästa coachen. Därför tror jag på dig. Kan jag få en svamp, jävel? Nej, vad fan, jag såg inte ens den stora kulan. Okej, jag får tanka den där. Men du klarade det här faktiskt. Bra jobbat, Elias! Hur klarade du det här? Kom igen, Jemen! Men du är sjuk. Ge mig. Vänta, det där är one-up som är bra. Ge mig. Okej, one-up. Marcus tar one-up på väg. Crap. Det finns flera. Ja, okej. Gött här. One up. Jag skiter i den där snubben. Nej. Men fan. Kan han typ flytta på sig eller? Han kommer aldrig flytta på sig. Okej, Elias, bara lätt ett liv igen. Marcus, jag tror du kan ta det här flyttet. Vad gör jag? Åh nej, min största fiende Marcus leder. Ge mig elden. Nej, det här är inte bra. Marcus ligger bra. Nej, shit, jag fick inte ta på den där. Okay. Det är bra jobbat, Elias. Han leder inte längre. Du får vara min coach, Matilda. Nej. Jo, du är min coach, bara att du... Marcus, jag är coach nu. Ge mig den där. Men skjut då. Vart ska jag? Det är nere i pipen. Oh. Varsågod förresten. Tack. Jag tror fortfarande Elias kommer vinna den här alltså. Det vart natt. Fan. Det är mycket som händer. Nähä. Flytt, hur... Ja, det är... Det är en dörr där ni är nere. Till höger. Flytta på dig! Nej! Nej! Yes! Nej, skojar du mig! Alltså, fan! Du är den bästa coachen nu då, John! Fan. Alltså, Marcus, jag trodde faktiskt på dig. Alltså. Det var en millimeter. Halvpoäng ska jag också ha förresten. Ja, jag gav dig ett halvpoäng. Och mig med, för att vi båda fick ju ta det. Alltså, Matilda, nej, nu gillar jag dig inte. Alltså, att du visste vem du skulle heja på. Så. Alltså, för fan, vad lika det mellan alla. Ja, hur? Fan, hur kan Marcus ligga så nära mig? Jag fattar inte. Hur kan John ligga så nära mig? Jag fattar inte. Hur kan alla andra ligga så jävla nära mig? Jag fattar inte. Jag är mycket bättre än alla er. Okej, vad säger coacherna? Run fast but also beware. Coacherna säger... Elias har ju vunnit ganska mycket. Jag tror på Marcus den här gången faktiskt. Jag tror på dig, Marcus. Det är bra, Elias. Det är bra. Döda han så mycket du kan. Och jävlar vad den var lång. Nej, vad alltså. Nej, det var synd, Marcus. Men du, bättre lycka nästa gång alltså. Det är liksom ingen conventional sätt att göra detta på.
Ifrån har du inte clearat paffen åt Marcus här. Ja, det är snyggt du. Oh. Nej. Oj, oj, oj. No! Kul. När man tar skada så, vad heter det, fryses tiden, men inte blocket liksom. Ja. Ja, ja. Ja, men gud, jag trodde jag fick plats in till höger. Nu gav jag det fritt till Mark. Bra. Det här är bra, nu leder du här. Jag tror Marcus har det här nu. Nej, det tror inte jag. Jag tror att du leder så här. Du... Det är bara... Nej! Att Marcus ska dö en gång, vilket han gjorde nu. Och sen bara... Det gjorde jag inte ens nu. Nej, det gjorde han inte. Du gjorde checkpoint. Vart är? Det var två forms förra nej, gången. Nej, fan. Ja, den där okay, var svår. Då. Den där är fan seg. Fast, du kan studsa på donutsen. Jag tror också det. Nej, jag håller inte i. Fan, i millisekunden höll jag inte i. Nej, det gäller att aldrig släppa. Aldrig släppa i hela mitt liv. Du måste lita på donutsen. Fan, det där var dumt. Nej, ja, skoj. Dum. Ja, du kan landa på den där spiken också, just det. Mm. Oh, nej, skojs. Vänta, det här det gick inte så bra för Elias heller. Nej. Nej, men Elias du har. Whoop. Oh, nej. Nej, jag tror inte det går. Jag har han gjort det en gång. Jaha. Fan, okej, det här är klurigt. Frågan är, okej, man ska stilla så där fan. Åh nej. Okej, bra. Wow, jag trodde jag skulle sluta åt höger. Det är mitt momentum. Ja, jag trodde jag också. Fan, det här är inte bra. Åh, men så hoppar jag över. Ja, yes, du ändrar i alla fall på den. Det var bra. Ja, det gör det ju lättare för honom också, men... Ja, nej! Men han klarar inte donuts, det är lugnt. Han vet inte vad han gör. Åh, shit, han klarar den här. Försvinn. Nej! Donuts är ner så det går alltså. Han vet inte vad han gör. Det är okej. Elias han tvekar. Jag vet inte vad Elias gör. Va? Nej men vad fan. Det där var ju perfekt. Ah. Fan vad det. Jag stör mig som fan. När det känns som att det är så lätt att bara klara mig inte av det. Ja, man ska aldrig lita på de där munkarna med ögon. Man ska aldrig lita på när mat har ögon. Försöker du döda mig jävel? Ja, men så! Alltså, så... Kan de... Hur är det möjligt? Vilken jävla snubbe så han är. Enda gång jag hejar på dig, Marcus, så förlorar du. Nej, men skoj! Och så... Oh, jag blev bara riktigt sur, liksom. Det var så nära. Oh. Men det där var... Målet var ju där du, också. Marcus, när du kommer ut ur pipen så finns det en stjärna till höger. Nej, exakt, till höger, ja. Vänster. Jag kan jag inte kan vänster och höger, okej? Okay? Men jag skulle satsa på att bara springa. Det är alltså, vänster. Fan. Nu har du det där. Nu har du det här. Vad fan? Ja! Det går... Nej! Nej, jag är där! Åh! Fan. Var det John som röstade på eller? John röstade på mig. Min värsta fiende i hela världen. Det är extra så intensivt när folk har röstat på en. Ja. Fan alltså. Då vill man inte liksom let them down liksom. Du let mig down. Du let mig down. Du let mig inte down alltså. Du tar mig till victory här. Fan vad nära skåren är varandra. Okej, nu måste vi. Okej, vad säger jag? Room mix up. Puzzle solving. Är det clear conditions? Nej. Nej. Det är ofta en mörk bana. Det är Marcus. Ja, jag tror att det här är Marcus bana. Ja. Ja, men ni är dryga. Nej. Du är bra på många saker. Wow! Men du är inte bra på det här. Nej, det är inte. Fan, Marcus är första pro i och bara tog sig igenom. Nu är det massa spöken i vägen. Vad ska jag göra? Och damage boostar. Funkar. Ja, det låter bra. Och one up. Nej, varför? Varska? Man kunde inte gå in här. Asså! Det var något där nere du, Elias. Lita inte på det.
Jag vet inte vart man ska. Ska man upp eller? Marcus, jag tror jag vet vad du ska göra. Va? Men jag måste säga det när du är närmare. Ja. Ja, okej. Ja, precis. Jag försökte säga åt dig att ta springen, fast jag vill ju inte säga det när jag har... What up? Snyggt jobbat det. Det var riktigt bra det. Okej, okay, här finns ju obviously en sån. One up! Fight alltså. Marcus, du bara död Elias. No! Hi. The mind games. Marcus, du kan inte låta Elias vinna det här. Innanför dörren så behöver han en till P-switch, så han var delayed. Ja, ah, okej. Okay. Tog inte han checkpointen? Är Marcus typ... Vad finns det? Finns det checkpoint? Nej, det fanns ingen checkpoint. Vad gör jag? Vad gör jag? Gå in i dörren. Va? Så är det ingen one-up i den? Men hur fan... Vänta, det var här inne. Jag tror där inne är checkpointen. Ah, okej. Okay. Jag vet inte om man ska ner här. Ska man? Ja, men fan. Fan. John och Matilda. Jag fick en... Jag skulle lita på Elias, ja. Alltså. Röstar ni båda fel? Ja. Det gjorde de. Nej, det är synd, John. Du skulle rösta på mig. Men jag förstår varför du röstar på Marcus. Nu har jag fel. Jag måste rösta på dig nästa gång. Jag ska också rösta på dig nästa gång. Alltså. Där var tiden ute, så jag skulle vilja tacka... Alla som hejade på mig de gångerna jag vann. Och de som inte hejade på mig när jag vann kan dra åt helvete. Men det är båda två. Ibland var det vissa, ibland var det andra. Så att ni alla kan bara försvinna nu. Hälften av tiden kan ni dra åt helvete. Det går med på. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte tumme upp och prenumerera på den här extra kanalen ifall ni vill se mer liknande material som detta. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då! Hej då! Hej då.